Vi skulle kunna använda syra också, hör jag mig själv säga. Va? Martin ser på mig med trötta ögon. Vad menar du? Vi skulle kunna använda någon sorts syra och liksom... Jag vet inte. Du vill fräta dem? Lägga dem i ett syrabad, säger Lukas och nickar. Jag gillar den tanken. Vidrigt, Martin skakar på huvudet. Fiffan. Att bränna dem är inte direkt barnvänligt heller. Jag tror att det är lättare att röja undan spår om vi bränner dem, mumlar Lukas. Dessutom skulle vi behöva någonstans att göra av syran efteråt. Om, tillägger han, om vi ens lyckas få tag på så mycket syra utan att det verkar konstigt. Men räcker det ens att elda? Martin formar händerna till två pistoler och börjar massera sina tinningar. Kan inte polisen hitta spår i aska? Ingen aning. Det är åtminstone svårare i aska än på kroppar. Lukas ser på grusgården framför huset och gnager på insidan av sin kind. Jag tycker att vi bränner dem. Syra är en bra idé, men det kan bli så jävla krångligt på flera sätt. Han sneglar på grusgården igen. Räcker det med att lägga dem där, tror ni? Eller behöver vi göra någon sorts damm? Vi kan köra hit lite sand, säger Julian. Om vi först tar bort grästovarna så att underlaget bara består av grus som vi brukar göra när vi grillar och sedan lägger en sandmatta, då borde elden inte sprida sig. Vi kommer att behöva bensin, kanske tändvätska, Rickard grimaserar. Fan vad det kommer att lukta. Det kan ju knappast bli värre än nu, mumlar jag. Och synas, fortsätter Rickard. Det kommer att synas på håll. Det är en risk vi får ta, säger Lukas. Vi får hoppas att det ser ut som om vi grillar. Jag kan fixa bensin och tändvätska, Martin ser på Rickard. Och du kan väl fixa sand? Vi behöver inte så mycket sand, säger Julian. 3 eller 4 hinkar räcker säkert. Men vi behöver vattenhinkar ifall något går åt helvete med elden. Rickard nickar stelt en gång. Jag gillar inte eld, säger Justin lågt. Någon behöver ta med en brandsläckare, säger Martin. Räcker det inte med vatten, frågar Julian. Vi ska inte ha den till elden. Vi bestämmer oss för att elda upp kroppen i skydd av natten. När mina föräldrar har somnat tar jag med mig en brandsläckare och ficklampa och cyklar genom den svala luften, det tjocka mörkret. Framme vid huset håller Martin och Rickard på att göra en matta av sand. De har vänt ett par hinkar upp och ner och plattar ut sanden med hjälp av spadar. Enda anledningen till att jag ser det här är att Lukas står intill dem med en stor ficklampa. Fy fan vad det luktar här ute nu, hör jag Lukas säga. Det går fan knappt att vara här. Julian och Justin är nere vid sjön och fyller upp hinkarna med vatten. Och jag går till baksidan av huset med en brandsläckare i ena handen och en ficklampa i den andra.